thing. Helvete! Det pågår en stöld! Helvete! Vi är poliser! Vi måste göra någonting! Jag skickade. Var pågår stölden? Det verkar befaras som en källare där du har varit förut. Omöjligt! Chefen. Det är samma ställe som där du hittade den heliga zucchini. Oh my god, Jörgen. Du måste ta det här! Nej, chefen! Du är erfaren! Du ska ta det här! Okej, min kund och medarbetare. Jag gör det! Du betalar för kexchokladen! Omöjligt. Flytta bort! Det verkar som att de har snott mina bollar. Nej! Inte dina bollar! Jo, konstapeln, det var mina små bollar. Åh nej, hur ser de ut? Så. De var väldigt fina små bollar. Ja. Men vad är slangen som hänger där? Ja, men det är ju snöket in till min bollsäck. Så dina bollar blir snubba ur den här bollsäcken. Ja, men som jag brukar kalla det lite komisk. Min bonsäck. Nej, inte din bollpungsäck. Ja, det var lite komiskt. Men vet du vad? Jag ska hitta den som snodde dina bollar. Så du kan ta och lägga tillbaka dem i din vackra, fina bollpungsäck. Tack, Mr. Polisman. Du jävla! Men tack så mycket, Mr. Polis. Inget problem. Jag gillar att hjälpa folk. Jag är polis. Jag älskar mitt jobb. Det är fan. Vad har hänt? Ja, men inte jättemycket. Jag älskar verkligen det här jobbet. Varför? And you made me laugh when I was losing it.
Cause you are the reason why I'm still hanging on. Cause you are the reason why my head is still above water. And if I could, I'd get you the moon and give it to you. And if death was coming for you, I'd give my life on you. Cause you are the reason why I'm still hanging on.